fruktansvärda vågorna på sjuhaven och kapten Altberg för det jätterika fartyget MS Andor. Slaget pågick dagar och nätter tills vågorna slutligen dränkte kapten Altberg. På sin färd ner mot den mörka botten såg han den sista syn. Vad var det han sa? Ha, vi får se. Sagan om kapten Altberg och vågorna på de sju haven slutar. Wow. Då han såg djävulen själv djupt in i ögonen dräptes han av de fasansfulla vågorna och tog de sista dödsbringande andetagen. Kaptenen begravdes sen, emellertid enad med sitt skepp båten Anna. Så dog de olyckliga efter alla deras dagar.